program berätta lite om boken om hopp och boken om hopp för barn och brevlådemissionen. Råd, kan du bara kort säga vad är boken om hopp och vad är boken om hopp för barn? Ja, det är ett nya testamente som heter Bok om hopp och det är hela nya testamentet med livsberättelser som man kan läsa vad Jesus har gjort i människors liv. Och sen har vi då också den här barnbibeln som heter Bok om hopp och det är hela frälsningshistorien om Jesus och varför Jesus kom och det är tecknat. Så det här delar vi ut. Och just nu så pågår det ju en stor utdelning i Sverige med just ett nya testamente och barnbibel till olika hem. Man kan väl säga alla får inte barnbibeln men alla får boken om hopp. Vad är detta egentligen? Hur började det här? Det började med en korsvandring från norra Sverige ner till Smygehuk. Och på den här korsvandringen så var det en kvinna i vår MC-klubb som sa att vi måste dela ut biblar. Och jag tänkte det kanske vi kan göra, jag var inte riktigt så positiv. Men under den här korsvandringen när vi la ut biblar i brevlådan så kände jag Gud tala till mig och sa du ska starta brevlådemissionen. Och det var ju för mig, tänkte jag, det sa jag till Gud så här, jag sa det mina tankar, det låter gammalt. Men efterhand så kände jag det helt rätt, folk vet vad brevlådemissionen är. Så när vi kom ner till Smygehuk och nått målet så sa vi där tillsammans med de som bad, de ber ju varje lördag där och då sa jag, idag startar vi brevlådemissionen. Och då hade vi gjort den här klar. Det kan du berätta lite. Ja, vi kan väl berätta det här att vi arbetar ju med bibelutgåvor, olika bibelutgåvor du kanske känner till. Någon av de här biblarna, Bikerbibeln eller Polisbibeln. Bibeln för militären har vi gjort, ungdomsbibeln, metalbibeln. Men nu när corona kom så tänkte vi, det är så många människor som mister en anhörig. Det är så många människor som inte mår väl. Vi måste göra en utgåva för just den här tiden. Och så satte vi ihop just boken om hopp, för att vi ville ju ge hopp till människor. Och när den var färdig så visste vi faktiskt inte hur vi skulle få ut den. Därför att allt var ju nedstängt. Ja, och alla som vi pratade med kyrkor sa, men hur ska vi göra det? Det är ju corona, det är avstånd och hela det här. Vi kände 1 juni så ska det vara klart, alltså då 21. Tänkte oss att vi startar då 1 juni, vi startar lite tidigare. Men faktiskt 1 juni så var det, med restriktioner försvann en hel del då. Och vi kunde dela ut. Det var faktiskt här i dessa traktor i Hälsingland vi började. Ja, faktiskt så var det. I historisk mark. 2021 så började vi i Hälsingland att dela ut boken om. Och hur många biblar delades ut den där sommaren 2021? 208 000 boken om och 29 000 barnbiblar. Det blev spännande att höra lite grann i de här programmen, vad som har hänt och vad som är gjort och vad som kommer att hända. Men kan vi redan nu då säga, finns det något resultat eller finns det någonting där du säger att det har ju lönat sig, det har ju varit många engagerade i utdelningen, många kyrkor, många enskilda. Så har vi från Tyskland. Och så har vi haft ungdomar från Tyskland. Men dela ut så väldigt många biblar. Har det någon betydelse tycker du att du har sett redan nu? Ja, det är faktiskt människor som har haft självmordstankar och som har fått ett nytt liv helt enkelt genom att de har fått den här boken upp. Och blivit kristna, tagit emot Jesus i sina liv, blivit döpta i en församling. Vi har en församling som det var, hade inte haft ihop på 30 år. Och hon ringde till oss för några veckor sedan och sa att vi måste ringa och berätta vad som händer. Och då är det en man som blir frälst genom boken om hopp och 2 ungdomar som blir döpta. Efter 30 år, 3 personer
blev döpt i församlingen. Nytt liv i den här lilla församlingen på 20 medlemmar. Det tycker jag är stort. Jag tror att det är bara början. Det vi ser, det vi såg ut, det sker också. Det ska vi nog berätta lite mer sen i nästa program. Ja, jag skulle bara vilja kanske avsluta med idag att varför är det just ett nya testamente vi delar ut? Kunde man inte dela ut en tidning eller finns det något traktat? Kunde vi inte skicka ut det med posten egentligen? Nej, alltså Bibeln, Guds ord är så starkt. Det förändrar mig, det har förändrat mitt liv. Och många som jag känner som har fått uppleva att Bibeln är, Guds ord är evigt. Och sen så känner vi också det att Gud, han gör saker. Och det sker saker med detta. Hade det inte varit enklare att bara skicka ut de här biblarna? Nej, jag tror att Jesus sa att gå ut i hela världen. Och han sa inte att vi ska anlita på ett ord. Det står det inte. Och inte något annat heller. Utan vi har känt att det är väldigt viktigt att vi går ut själva. Och folk ser det. När de ser att en tysk bil kommer i Norrland. Och sen så har kört kanske 20 km till ett hus. Och så frågar de, vad gör du? Vad är detta för någonting? Och så säger de, vi är från Tyskland, vi vill dela ut en bibel här till väg. Det är väldigt starkt. Att PostNord har inte varit så intressant. Utan det är vi själva som kommer ut, de kristna och församlingarna också som att vi har kört ut. Det är ett vittnesbörd. Vi tycker så mycket att det här är så viktigt. Och vi älskar människorna där ute så vi vill att ge det bästa. Och det ger vi Guds ord, Bibeln. Och som sagt så har du ju sagt att vi har ju gjort det med många, eller om jag har sagt det. Mm. Det finns ju ett litet kort med som vi skickar med den här Bibeln. Ja. Och vad är det för kort? Det är ett kort ifrån en församling eller flera kyrkor. Så att vi gör en hälsning helt enkelt att vi vill ge den här boken hopp till dig och så också välkommen till vår kyrka helt enkelt. Så vi vill ju att församlingen ska få kontakt och de människor kan höra av sig. Och det är ju faktiskt så att folk har faktiskt ringt. De har stått i telefonen så har folk ringt och frågat, har ni någonting i er kyrka? Eller, kan jag komma? Kan jag ställa lite frågor? Alltså de här kontakterna är så oerhört viktigt. Och vi har hört också alfakurser och så vidare som har startat där människor har kommit. Så att det här är helt underbart att vi kan aktivera församlingarna i det här. Mm. Ska höra mer om detta sen. Vi kan väl säga så här också att det är viktigt att vi behöver hjälp också. Att just det, det här är ju en bibelutdelning som fortsätter. Och vi ska få höra lite grann i nästa program om vad var det som hände 2021-2022 under den här bibelutdelningen. Men vi möts igen.